Hej alla Inderes TV-tittare. Idag är jag här med analytiker Anton Damsten för att diskutera MGIs Q1-rapport. Hej Anton och välkommen. Tack. Så MGIs Q1-resultat var ganska blandat, med intäkterna som var under vad vi förväntade och justerad EBITDA var över våra förväntningar. Så vad tycker du, hur ser framtiden ut med de här talen nu och det här resultatet? Ja, när vi kommer utan vidare och se i år liksom lägre tillväxt. Sen med förhoppningen att det ska återhämtas sen nästa år och därefter. När det kommer till den här lönsamheten så visar det förstås att de här, deras konsolidering av deras olika annonsteknologi och sen när de stängde lite sådana gamla spel för Q4, att det innebär liksom kostnadsbesparingar. Och det var ju liksom ett positivt tecken att se att no, i det här fallet att det steg, men även att det, man kan hålla lönsamheten i så här långsammare tillväxtmiljö. Ja. No, nu var det första gången som MGI gav ut en guidance för fulla året, eller hela året 2023. Så hur verkar det i dina ögon den här guidancen? Jag tycker den verkar helt rimlig. Sen är det ju ännu lite kanske begränsat hur vi ska liksom titta på hela marknaden, hela annonsmarknaden det här året, så det kan förstås bli bättre eller sämre. Sen på senare åren kan jag säga att MGI har varit relativt konservativ med deras utsikt, så om nu inte hela annonsmarknaden blir betydligt värre så tror jag nog att de kommer att kunna nå sin utsikt helt bra. No, det låter ju riktigt bra. Och din egen utsikt var ganska positiv framåt, liksom i alla fall på längre sikt. Så vad finns det för hot för att det inte skulle förverkligas? Så som du förväntar dig, eller vi förväntar oss. Ja, nej, våra förväntningar är ju relativt positiva just för 2024, 2025, 2026. Sen därefter så börjar vi ju liksom minska på tillväxten och lönsamheten. Jag skulle säga att den mest skulle ändra på det här är att det har skett någon form av strukturell förändring på den här programmatiska annonsmarknaden. Så att vi nu permanent skulle bli med sån här lägre tillväxt. Så det skulle jag säga att det är det största hotet mot det här. Ja. No, sen är ju värderingsskillnaden mellan MGI och dess konkurrenter ganska stor. Men du skrev i din rapport att du tycker att det är lite orimligt. Så vad skulle vara en sån här rimlig skillnad eller hur mycket borde då antingen konkurrenterna komma ner eller MGI stiga för att det skulle verka så där liksom vettigt den här skillnaden? Ja, det är lite svårt att säga att vad en bra nivå är för de här bolagen inom den här programmatiska annonsverksamheten. De tycks vara lite delade nu mellan du har bolag som är väldigt lågt värderade på grund av att det har gått sämre eller de har gått någon ny strategisk inriktning. Och sen har vi de andra bolagen som är liksom väldigt högt värderade. Och vår syn på det här har varit att eftersom MGI är relativt nyspelare inom det här och har inte så där väldigt lång track record inom det här. Att det är inte så länge sedan de fick en stor del av intäkterna i sina spel. Så ser vi att det är rimligt att kanske förvänta sig en liten lägre liksom värdering än de andra. Sen som du nämner så är vissa av de här ganska orimligt värderade. Men kanske liksom någonstans där mitt emellan låter som en rimlig nivå. Fint. Tack för det här. Tack.